Då har vi ett litet quiz på gång här. Timrå versus Modo. Lukas Wernbloom, Filip Hollander. Här har vi mannen som kommer hålla koll på siffrorna. Jakob Olsson. Adam Inning, vad är din roll? Frågeutläsare. Frågeutläsare. Jag såg några smygare här borta. All right, är ni redo då? Japp, japp. Okej. Fråga ett. Yes, fråga nummer ett. Hur många SM-guld har Timrå respektive Modo? Vi börjar med Modo här då. Modo har två på herrarna, en på damerna. Åh jävlar, inte han båda. Okej. Och Tiken då? Noll. Helt rätt. Båda har rätt där. Så det blir 1-1. 1-1. Perfekt. Fördel Timrå på den här frågan tror jag. Per Styf, ass-coach. Hur många säsonger gjorde han i Timrå? 6. Lukas? 2. Oj, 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 det där blir inte Styf glad att höra. 12 säsonger. Vad har vi för ställning då? Han blir 1-1 fortfarande. Jajamän. Bra, Jacke. Hur många pensionerade tröjnummer har Tiken respektive Modo? Börja med Tiken. Och så kommer ett svar här innan tiden tar slut. 4. 4. Lukas? 7. Kan du nämna allihopa? Du hade fel för du åker ut. Ja, jag är rätt. Ja. Du hade rätt på antal. Så får vi se om du kan nämna några här också. Timander, Svartbådet, Anders Hedberg. Vem mer? Papp. Ja, det var sjukt att du inte är klar. Ja, Foppa. Två till va? En till borde du ta. Borde det? Ja, det tycker jag. Vad fan är det då? Nicke Johansson, Per Lundqvist. Vad de hade missat. Visst var det tre? Visst ja, är det tre? Ja. Har du några tre? Har du tre stycken? Lillstrimma, ja. Mats Näslund. Ja. Aliens. Ja. Ja. Det får du en poäng för. Ja, det är poäng där. 12-12. 12-12. Hur kan ni... Men vad får du poäng för? Du hade inte alla rätt, men du hade rätt på antalet. Då får du ett poäng. Så enkelt är det. Okej. Här är det lite fördel Wernbloom då. Hur många SHL-matcher har Magnus Wernbloom gjort? Ja. Börja. Vad fan vet jag. 728. Ja, det är inte så illa pinkat, men det är fint. Kan du inte? 729. Nej. 677. Vem var närmast? Fille. 3-2. Ajajajaj. Torska. Ja, ja. 3-2 inför sista frågan. Slutspelet 2007. Game 7 i Övik. Vem avgjorde matchen på övertid? Per Svartfavet. Ja. Det är ja, det är lika då. Det är 4-2. 3-3. Men han fick ju med det här. Nej, jag var först. Okej, jag var först. 3-3. Ja. 3-3. Men ska vi göra så här, det var ju lite konstigt. Sista frågan var ganska dålig sista frågan. Ja, det var väl sist. Har kanske du en utslagsfråga? En fri utslagsfråga, vad som helst. Vem vann guldgallret i Hockeyallsvenskan förra säsongen? Jakob Olsson. Ja, och Lander vinner. Är det så? Ja. Vart det så? Ja, han var första. Ja, du ser. Timrå vinner det här slaget i alla fall. Får vi se om det blir några fler derbyn i år.